Vi har ju sagt det att ska man bli någon artist idag och slå igenom och få en hit och så här, då är det TikTok som gäller. Och du har ju, du kan ju TikTok, eller hur? Nej, jag kan inte alls TikTok. Du försökte i alla fall. Däremot så kan jag Björn Holmgren, hans story va? Ja. Han var ju ingenting i princip. Mm. Och så gjorde han det här och sen blev han allt. Ja, kolla här. Kolla. Så jag gjorde. Nog alla dina fula ord, men du kan inte mena att du aldrig gjort fel. Aldrig tillräckligt för dig. Du hittar alltid fel hos mig. Mm. Där var den. Låten ut med allt på TikTok. Och här har vi honom, Björn Holmgren. God morgon och välkommen. God morgon, tack. Var det en överdrift det här att du från ingenting till allting på några dagar? Alltså, kanske. Jag hade ju lite följare och sånt där. Jag hade ju liksom börjat min resa, man ska säga. Mm. Men jag tror för liksom folk utanför TikTok och liksom den äldre den äldre generationen. Vad snackar du om? Nej men liksom alla som kanske inte hänger på sociala medier, så var det väl det. Mm. Men visst var det så, du hade ju en tom kalender och så la du upp den här videon typ en lördag eller en fredag. Ja, något sånt. Något sånt. Och så några dagar senare så hade du en proppfull kalender. Ja, men för du typ fick in massor med förfrågningar om att boka in dig. Ja, alltså det började med att jag liksom på TikTok gjorde jag videor där jag la till egna verser på folks låtar. Mm. Lite så här, så mycket bättre viben. Så som den här. Ja, men exakt. Och den här videon la jag upp. Den gick ganska dåligt först. Och sen efter någon vecka så bara exploderade den. Mm. Och jag ville liksom släppa den som den var. Men det fick jag inte, för att jag äger ju inte rättigheterna till Veronica Maggios låt. Mm. Så då gjorde jag om den. Efter många påtryckningar av fansen. Och ja, det var väl dagen efter låten till slut släpptes. Mm. Då fick jag ett mejl från min bokare som sa 10 gig. Så att, det var rätt nice. Och sen fylldes det på liksom allt eftersom. Men känslan du fick då av att höra det där, att det hade gått så fort ändå. Ja, det var sjukt. Det var, jag sov inte på en vecka, tror jag. Så att, jag mådde... Då överdrev ju inte så mycket. Nej, kanske inte. Inte alls. Men det var liksom lite konstigt. För att jag, liksom, jag fick väl så här någon konstig hybris- och typ tillfredsställelse samtidigt som jag var så här, vad fan händer liksom? Ja, får jag svära här förresten? Ja, det är fantastiskt. Det är förklart, alltså. Ja, och har det gått bra sedan dess också? Det fortgår. Ja, men det tycker jag. Det rullar på. Det är svårt att liksom leva upp till, eller man ska säga, att uppnå den typen av explosionsartad framgång. Men det går ju inte. Nej. Du har ju höjt din... Din plattform är ju inte densamma. Mm. Nej, jag tror att det är liksom utför härifrån. Alltså, jag vet inte hur jag ska kunna liksom toppa det. Men vi får se. Jag hoppas ju på någonting. Ja. Men din resa började ju egentligen med Idol. Eller? Ja, alltså, jag gjorde det. Jo, men det gick ju så dåligt där. Ja. Alltså, jag tycker både och. Jag har sett det där klippet. Vi kan titta på en liten del. Vi tittar på en liten snutt bara. Ja. Så ska du få se. Pyttelite bara. Mm. Så ge mig tid att vara mig själv och låt mig vara och älska dig, för du är min och så är det med det när ingenting. Ja, det där var så 2016. Mm. Men det var inte det jag tänkte på. Jag tänkte på deras, på juryns omdöme sen. Ja. Där de säger att här har vi en låtskrivare framför oss. Mm. Det är väl inte så dumt att höra? Nej, alltså jag tror att det var väl det som kanske gjorde att jag inte bröt ihop totalt efter att jag fick 3 nej. För det gjorde väl, alltså jag var inte redo. Det var ju länge sedan. Ja. Hur gammal var du då? Jag vet inte. Vad är man? 19 kan dra av 6 från det du är nu. Mm. Ja, då var jag 20. Nej, det kan inte ha varit. Nej, hur gammal är jag nu?
Jag var 18-19. Nu blev det hjärnsläpp här kanske. Du fick tre nej, men omdömet att det här är låtskrivare. Ja, men exakt. Men du var ledsen ändå då? Ja. Men det kanske var en sporre också? Ja, men jag det tror som det. Var negativt i dina... Ja, att man liksom, jag levde efter revanschen. Liksom, eller förr. Ja. Mm. Och känner du att du har fått den nu? Ja, det tror jag. Ja. Jag gästade Idol för ett tag sedan med Oliver Lobato. Och då kände jag så här... Nu är jag här, vad skönt. Mm. Det. Ja, inte riktigt, men kanske lite. Här har vi bilderna på det med Olivia Lobato. Ja. Ja, det är klart, man måste ha varit någon sorts revansch där. Ja. Mm. Hur kändes det att göra det här då? Jo, men det kändes kul. Det var ju liksom... Det var ju... Hur många år? Var det 6 år senare, eller? Ja, det här... Det borde du veta, jag tänker... Men jag men du vet ju inte så gammal du är. Nej, men okej. Okay, men det är väl 6 år senare. Nej, men det här var väl, det här var väl förra året? Ja, exakt. Alltså 2022. Mm. Ja. Men du... Ett extremt genomslag på TikTok. Men ett stort artisteri kräver kanske något ytterligare. Vilka är dina planer? Hur tänker du? Mina planer? Det? Just nu så ser det ut som att det blir en vårturné. I vår. Det kommer en ny låt 27 januari. Ja. Vad heter den? Vackert slut. Ser jag väldigt mycket fram emot. Ja. Och sen så blir det väl låtar hela året. Och förhoppningsvis något album eller något sånt där till slut. Mm. När du säger det kommer en ny låt, är det en låt som du släpper på TikTok då eller på något annat sätt? Att den släpps överallt. Allt du kan tänka dig, va? P3. Det hoppas jag. P1. Lyssna. Ja, P1 vet jag inte. Men vad utgår du från när du skriver dina texter? Ja, alltså jag brukar väl bygga på liksom historier från mitt liv. Men ibland så lånar jag från andras liv. Liksom skriver om... Ja, men du vet, man kanske träffar en kompis som berättar någonting. Och så är man så här, åh, den här grejen kan jag skriva om. Mm. Och ibland kanske från filmer. Mm. Men berättelse. Mm. Mm. Och vad känner du att du vågar drömma om då? Vart vill du ta dig? Oj. Alltså, jag vet inte. Mm. Överallt. Norrland. Alltså jag har ju varit mycket i Norrland i sommar, flera städer, men och Norrland, riktigt bra ställe att spela i. För att, jag vet inte, det kan vara så att det kanske inte kommer så många artister till de städerna jag har varit i. Mm. Och Norrland. Det kan vara så att du uppskattar det i alla fall. Ja. Mm. Vaknar du ibland och säger TikTok, tack. Ja, varje dag. Ja. Men lycka till Björn, med allt du företar dig. Stort tack. Ja. Kul att ha det här. Ja, men tack. Vi ska googla också och se hur gammal du är. Hur gammal du är. Detsamma. Sköt om dig. Tack.